Ja, hej och välkommen. Idag ska vi höra lite forskningsresultat som är häpnadsväckande. Eller snarare sagt, metoder. Jo då, forskarna har snart upptäckt en metod att låta människor använda sitt anus. Ja, inte använda kanske, det gör de redan. Men att andas genom sitt anus. Ja, du hörde rätt. Snart kan var mans människas stjärt eller kvinnas gå till doktorn och man kan höra följande fras. Ja, var god och ta ett djupt anustag och fis ut! Ja, djur kan visst göra det redan. Helt otroligt. Och nu ska forskare undersöka metoder för att människor också ska lyckas med den bedriften. Jag ser fram emot att vi ska kunna andas genom båda ändarna av vår kropp. Så vill du veta mer om dessa häpnadsväckande forskningsresultat, gå då in på min Facebook-sida där. Mikael med CH GARDERUD Mikael Garderud, och kolla där på den här artikeln. Skitroligt.